Det finns ju ett antal olika temperament i människor. Man brukar säga att det finns 4 grundtemperament som vi har olika mycket av. Jaha. Och en framgångsrik person är ofta någon som lär känna sig själv och sen bygger på sina styrkor, alltså det som finns naturligt i sitt temperament. Och det har ju du gjort, och även din son. Ja, din dotter. Och, ja. Så tydlig hon är. Annika, det är helt otroligt. Men vi kan väl visa, för det är lite... Det är din show. Ett temperament som verkligen Pernilla har, och även din son, det är det som kallas för solgult. Och det här är ju... Var kommer de här termerna ifrån, om jag får fråga? Ja, det här är ju från ett verktyg som beskriver personprofiler som heter Insight Discovery. Men det är rätt vedertaget. Man använder färger idag när man beskriver människors olikheter. Så där har vi då. Är det här alla de här grejerna passar in på Pernilla? Ja, eller? Det här är alltså en person som har mycket solgult i sin personlighet och sin temperament. Är någon som har lätt för att uttrycka sig. Tycker om att vara i strålkastarljuset. Ofta väljer glädje, som vi pratade om tidigare. Är kreativ, skapande. Och ofta, eller alltid, väldigt människoinriktad, älskar människor. Och ballonger. Men lite grann där, sticka ut lite och vara lite mer i centrum. Men om man inte, det är ju check i alla boxar då på Pernilla här. Någon jävla check kan man väl kosta på sig själv för sig själv. Men det handlar inte om oss. Jag vet, men det jag menar är, måste man ha check i alla boxar för nej, att... Nej, du kan ju olika, det är det som jag sa, att man kan ju olika mycket av dem. Pernilla tror jag har... Ni har ju allt det där också. Ja, ni har en del. Det måste finnas en skylt som heter nattsvart sen, när det dyker upp otrevlig hos Malou. Sen beror det på hur det kombineras. Nej, men hur det kombineras är också Men det fokar vi verkligen på Pernilla. Men det som gör att kanske Pernilla är lite mer älskvärd än vad ni är, och lite mer populär, om man nu säger så här, det är för att hon också har kryddat sin personlighet med en annat temperament som då heter skogsgrönt. Och vad skeptiskt du ser ut. Jag tycker du verkligen att hon är mer älskad? Ja, men det är klart hon är. Gör en gall. Jag säger hon är jätteälskad. Det är bara att se. Jag måste hålla med faktiskt. Skogsgrönt. Skogsgrönt. Här ser vi då ett temperament som också är människoinriktat. Men här är ett annat fokus. För den solgula vill nog mer ha människor som publik. Det handlar lite mer om mig. Det är det inte här. Här är fokus på er. Får jag bara snabbt? Men det här är då saker som du också... Det här är ju inte, ni är ju inte vänner. Så det här är sånt du tycker går fram i det offentliga rummet. Det här är när du ser Pernilla i tv exempelvis, så tänker du då? Ja, absolut. Det finns en värme, det finns en omtänksamhet. Och att man på något vis är lyhörd för andra människor också. Så jag tror att hon har, eller du får jag säga, både solgult och skogsgrönt. De två i kombination. Väldigt fint. Ja, jättefint tycker jag.